Hej, jag heter Sara. Ja, jag heter Olivia. Vi tänkte göra videos. Först tänkte vi vara roliga, sen sa vi nej. Ja, för vi ville bara inte vi ska göra typ såna videos Vanliga. som 10 frågor. Ja, såna där. 10 frågor, fakta om och sök på det sen. Men det finns inte längre. Men vi tänker göra igen. Ja, vi tänkte göra så. Ja. Mer frågor faktiskt. Ja. Vi ska göra typ många frågor nästa videos. Vi ska vi ska göra många frågor nästa videos. Och vi tänkte bara säga att vi var... Ja, att vi ska göra videos. Och vi ska ha ett stort paus i juni. Vi ska börja med ett stort paus kanske i juni. 15 juni. Ska vi göra ett stort paus med filmerna. Jag kanske gör. För hon tänker resa bort, så... Ja. Jag ska åka till mitt eget... Jag är inte egentligen, vad snackar jag om? Mitt hemland. Så... Men när jag kommer så kan vi göra videos tillsammans igen. Ja. Hej då. Hej då! Ses.